Jaha, idag är det styrka 15 från kalendern. Vi ska se här om jag kan se ut så här. Såna bollar. Ska vi se. Ska öppna här. Okay. Det här är alltså det högsta. Jag kanske ska läsa vad det står bak här på kalendern. Det var dock ingen dödskalle i luckan. Vi ska se. Vad är den där jävla 15? 10 var det, förlåt. Där, 10. Lakrits med chili och chokladöverdrag. Wind Force 15. Och då apokalyps. Anything can happen. Stay away from high places where you might consider throwing yourself from. Det låter ju illavarslande. Ja, men Hej då då. hej då. Nu kör vi. Oh, fuck. Det här är starkare än de övriga har varit. Det var lite chili runt. Herregud. Martina, vill du ha den ena? Holy cow. Jag vill inte plåga mig själv. Jag vill må bra. Det bränner. Det är typ som här, så där. Fy fan. Du är lite röd i ansiktet. Menar du? Du kanske ska hälla upp lite mjölk till mig. Jag tuggar så jag blir av med det. Fy fan. Ja, det här var jobbigt. Det är inget gott. Nej, jag var bajs. Är det inte gott? Nej, jag måste. Det är jättegott. Fy fan. Hej då!